välkommen till Hulebäck Talkshow. Jag heter Linnea och jag går i teatertrean här. Vi kommer att visa er allt från klipp till intervjuer och vi har dans, vi har ekonomi, vi har allt möjligt helt enkelt. Så ni kommer få en inblick av vad som händer här på Hulebäck. Häng med! Ja, men det här blir jättebra!